Då och då bjuder vi in någon som får uppdraget att helt subjektivt välja ut vilken som är världens bästa låt. Och den här gången har vi med oss en artist, en skådis, en jättevälklädd person som också är aktuell med ny musik. Och dessutom mitt uppe i inspelningen av tredje och sista säsongen av Young Royals. Välkommen hit, Omar Rudberg! Hej! Det första du sa när du kom hit var, gud vad skönt att inte få en paus från set. Hur är det? Det filmas och det spelas in. Är det hektiskt för dig nu? Det är väldigt hektiskt, men det är också väldigt, väldigt kul såklart. Men jag gick in i den här lilla studion nu och jag kände så här, gud vad skönt att se något helt annat. Just det. Det var liksom bara en lättnad typ. För att jag gillar att köra på set och sen få en paus. För då hinner man liksom vilja komma tillbaka. Just det. Så att det är alltid skönt att köra 4 gånger i veckan. För då får man ändå fredag, lördag, söndag ledigt från set. Sen kommer man tillbaka och bara yes, nu är det kul igen liksom. Jag blir så himla nyfiken. Kan du, för nu har du ändå, det här är liksom tredje säsongen och tredje och sista. Hur har det varit för dig att liksom separera dig själv från rollen? Jag är alltid så intresserad av den psykologin när man jobbar som skådis. Alltså som första säsongen var typ jobbigare för mig. För att det var typ det enda jag gjorde då i 3 månaders tid. Så att jag var så inne i det. Och sen när vi var klara och det var min sista dag och jag tog på mig kläderna för sista gången och sen tog av mig dem för sista gången, då fick jag en liten mini-identitetskris och bara, vänta, just det, jag har gått runt i mjukisbyxor privat i 3 månader. Vad brukar jag ha på mig? Det var typ en sån grej. För att jag blir alltid påklädd varje gång när jag kommer dit liksom. Så går jag runt i de kläderna. Så var det definitivt första säsongen. Men nu är det lättare, för nu gör jag annat liksom in between typ. Ja, du gör ju musik bland annat. Vi ska höra en snutt av vi ska höra din nya singel, men lite senare. För apropå musiken också och Young Royals, det kom ju en nyhet igår att Simon's Song som du sjunger i serien har blivit nominerad till Best Musical Moment på MTV Movie and TV Awards. Vill du lyssna lite på Simon's Song-låten? Vi har prövat, vi fick slåss, men det vi var kan ingen ta från oss. Du får sjunga med live också, Omar. Är det live nu? Ja. Nej. Du skulle inte sagt något. Jag var nästan på väg alltså. Men hur känns den här nomineringen? Helt fantastiskt. Ja. Alltså det är, vi fick faktiskt reda på det. Jag och Edvin hade ett rep igår på eftermiddagen och så skriver Lisa Ambjörn, huvudförfattare, till mig på sms och bara kolla här liksom, och skicka massa printscreens och grejer. Och jag bara, förlåt, men vi måste avbryta det här repet i 1 minut för att det här är det sjukaste jag har sett. Det är ju någon sorts liksom social media-aktig kategori verkar som att det är liksom fans som röstar, har jag förstått det som. Ja, och där exakt. tänker jag att ni har väl en ypperlig chans eftersom Young Royals är så otroligt poppis. Ja, alltså vi får väl hoppas, men det är bara väldigt kul att MTV liksom nominerar oss i det. Det är liksom, vi har Wednesday, vi har Stranger Things och alla de här monstren liksom i samma kategori. Ja. Så att det är liksom ändå sjukt att vi ens är bland dem på något sätt. Så här, vår lilla svenska serie liksom. Så sjukt. Ja, lycka till då får vi väl ändå säga. Tack så mycket. Du ska snart få avslöja vilken som är världens bästa låt. Men du har också fått ta med dig 2 till utöver just den du tycker är världens bästa. Vi ska börja med den låten som är din guilty pleasure. En låt som man kanske inte skyltar med eller slänger upp direkt när man ska nämna sina topplåtar. Vilken är det du har valt här då? Alltså det här blir ju lite konstigt för att det här är egentligen ingen guilty pleasure. Men det är min guilty pleasure samtidigt som det inte är det. Okej, berätta, hur tänker du? Och det är Work med Rihanna. Jaha. Varför är den guilty? Den är ju typ inte det. Nej. Men det blev den ändå för att jag tänkte att det var typ världens bästa låt först. Men sen så bara nej, jag ska ta någon mer liksom, en annan vibe på så här, världens bästa låt. Men alltså guilty pleasure är väl för mig typ om jag skulle sätta på den när jag är själv i duschen och så då allt som händer i duschen stannar där. Liksom. There is the guilty and the pleasure. Ja. Exakt. Den liksom den var så jävla men så nice. Alltså man kan inte sitta still när man lyssnar på den. Kolla nu. Nu kommer axlarna. Vi låter dem dansa vidare så lyssnar vi på låten.
på högsta volym i duschen och vad som händer där, det stannar där. Men det är Omar som alltså är the guilty in this guilty pleasure. Exakt, det är jag som är the guilty, exakt så. Du är här också för att välja ut världens bästa låt. Vi håller ännu lite mer på den, för du har också fått välja ut en av dina egna låtar som du tror är fansens favorit. Som de liksom lackar på dig om du inte spelar live, om du skulle göra det. Ja, men jag tror ändå folk hade liksom, vad gör du? Varför sjunger inte den här låten? Vilken är det då? Det är Dum. Det är en svensk ballad. Och det är typ min mest streamade låt också. Den släpptes så här utan någon promotion mitt i liksom, precis innan corona och liksom, det hände ingenting och det är ändå favoriten på något sätt. Vad har du själv för relation till den? Tycker du om den? Jag älskar den, alltså jag tycker ju det är en av de bästa svenska balladerna. Hej Brys, hallå! alltså to be honest, jag tycker den är... Jämför den med en annan bra svensk ballad. I vilken nivå är den liksom? Okej, vi snackar kanske Molly Sandéns Sand, väldigt fin. Vi snackar vilken annan är jättefin? Typ New Kid tänker jag på så här. Ja, jag tänkte på också säga att lite New Kid-stämning. Tänker lite, ja men förstår ni vad jag menar? Ska vi lyssna lite på den, typ på Dum då, eftersom den nu är världens bästa svenska ballad? En av. Gör mig dum. Du var något själa. Nej, alltså men alltså den är bara så liksom, alltså raw och så här heartbroken. Det handlar om det är en heartbroken låt eller vad man ska säga. Och den har jättefina melodier. Jag skrev den tillsammans med Robin Stjernberg och Johan Lindbrandt och de är genier. Robin är liksom en otrolig vokalist och gör sjuka melodier. Och Johan är också ett geni liksom som sitter där och pillar och kommer på sjuka idéer också. Så att alltså det blev bara en sån fin låt för att vi hade en sån fin dag tillsammans där vi skrev den och vi kunde vara öppna och ärliga med vad man ville skriva om, ni vet så här. Så att den blev bara så fin textmässigt och melodi och hela viben bara. Det är en av mina favoriter fortfarande. Och alltså mina kompisar säger samma sak. Det är så här, du kommer aldrig kunna släppa något bättre än den. Det är så här, oj, tack för den. Skönt, då kan jag fortsätta med skådiskarriären och lägga musiken åt sidan. Nej, men det ska du förstås inte göra. Nej, vilken låt tycker du då är världens bästa låt? Alltså jag hade ju beslutsångest deluxe när jag skulle välja den här. För att jag kan inte välja sånt. Det är liksom för stort. Det är för stort att välja. Men det är det ju. Alltså det är det ju verkligen. Det är ju omöjligt. Ja. Alltså hur ska man välja? Ja. Så jag gick bara på så här känsla där och då och typ den första jag kom att tänka på då och det blev Bohemian Rhapsody med Queen. Ja. För att det är det är för det första ett sjukt bra band, alltså kom igen, Queen. Sjuk sångare. Och låten är så komplex och den är så svår att ens skriva men också spela. Alltså det är 1000 ackord och det går liksom upp och ner och det är opera och det är rock och det är liksom allt möjligt i en samma låt och det är bara en sån art. Det är verkligen art i den låten. Och den är så fin och catchy och så jävla bra. Jag är väldigt nyfiken på vad som händer med dig om du skulle lyssna på den här i duschen, men det tar vi efter att vi har lyssnat lite på den. From reality, open your eyes. Det här är också världens längsta låt, Queens Bohemian Rhapsody. Men ni fick goa 4 minuter av den, P3-lyssnaren och även Omar Rudberg som har valt den här som världens bästa låt. Exakt. Jag skämtade lite innan om att vad händer med dig om du drar på den här när du ska gå och duscha liksom? Men då antar jag att badrummet är blött som fan efteråt. Ja, då är det konsert alltså. Då är det bara kör alltså. Kan du sätta tonerna som Freddie Mercury sjunger i den här? Alltså jag tror det. Men grejen är att jag tror att han har en ljusare klang än vad jag har. Lite ljusare. Och han är också rock. Alltså snubbe också från början liksom, så att jag tror att vi sjunger på 2 helt olika sätt. Och jag skulle nog inte ta dem lika bra som han gör. Men du kan om du vill. Jag kan försöka. Nej, men han har ju en rockare röst liksom. Han vet hur man tar i som fan.
Du är som sagt mitt uppe i inspelningen av 3:e och sista säsongen av Young Royals. Det pågår, det blir stort. Men du har ju också släppt en ny singel idag. Alltså hur balanserar du det här, liksom skådiskarriären och artisteriet? Alltså jag har väldigt tur för att jag har ett stort team bakom mig. Alltså både TEN och vi har liksom, det är 360 Olivia sitter här borta och gömmer sig någonstans. Det är skivbolagsräppen. Ja, exakt. Nej, men det är många som hjälper mig, alltså, och många producenter och låtskrivare som hjälper mig att skriva musik medan jag är på set liksom. För just nu är det så mycket och så mycket som också inte har blivit announced yet. Så att jag hinner inte sitta heldagar i en studio och skriva musik just nu. Så att det är så skönt att ha så många människor runt mig som verkligen hjälper att få det här hjulet att rulla, för att det är så mycket nu liksom. Så det går, men det är mycket. Men det är saknar också kul. du, liksom, kan du sakna det att bara vara i en studio och nöta? Man får sakna det och ändå tycka det man håller på med nu är kul också. Ja, alltså jag saknar det, men jag tycker också det är väldigt, alltså jag är ju från början mer åt artisthållet. Jag ser mig inte lika mycket som en låtskrivare som jag ser mig som artist. Så att jag tycker det är roligare att göra det jag gör mer just nu. Men jag gillar ju verkligen att sätta mig i studion och köra då och då liksom. Vilket är nice, för det är så jag gör just nu. Alltså så fort jag har en dag ledigt någon gång från set eller något annat som jag gör, då springer jag till studion liksom. Så det är kul. Vi ska höra på den nya singeln She Fell in Love with the Summer. In the Summer, förlåt. Jag som uppenbarligen inte kan läsa. Vad kan du berätta om den, Omar? Den skrev Robin Stjernberg och Jan Lindbrandt, genierna, tillsammans med en artist och låtskrivare som heter Noak Helsing, som också är signad på TEN. Otroliga allihopa, de är genier. Alltså de är helt sjuka på att skriva musik. De skrev den och jag hörde den och jag älskade den från första början, och jag valde att spela in den och testa och ge min touch till låten, och jag ändrade hela sista refrängen till min vibe tillsammans med Johan. Vi kom på lite nya melodier och liksom gjorde den till min. Och jag älskar den. Det handlar om hur man kan må efter en heartbreak. Liksom att man kan må riktigt piss. Liksom. Och den är väldigt dark. Texten är väldigt dark, men också väldigt fin och varm. Vi ska ta och spela den och även tacka dig för att du tog dig tiden att ta dig hit från set och hälsa alla på set. Lycka till med den nya säsongen. Och förstås med artistkarriären också, Omar. Tack så mycket.